Ja, Micke, nu är det äntligen dags snart för premiär. Hur känner du att uppladdningen har varit den här senaste veckan? Men uppladdningen är väl lite speciell i år. Vi har ju inte haft chans att vara som en hel grupp så länge, men vi är på tredje passet nu och det känns jätteroligt. Tjejerna är inspirerade och vi ser fram emot helgen. Ja, precis, och i helgen så är det då repris från finalen här när vi börjar mot Brynäs. Vad har du hunnit kollat upp om dem och deras lag och deras spelsätt? Kanske är svårt än så länge, men deras lagbygge, vad säger du om det? Ja, det vi vet om Brynäs är väl att de har fått behålla i stort sett samma lag, så vi vet att det är ett starkt lag. Sen handlar det mer om att fundera på hur vi ska uppträda och agera där ute, utan vi har fullt fokus nu att få ihop de här träningarna som är kvar. Vi har en imorgon också, sista träningen innan vi åker, och fokus på vårt helt enkelt är det viktigaste. Sen Leksand på söndag, vad vet du om dem? Ja, men Leksand har också bytt och har lite nya spelare så där. Det känns som att det har rört sig lite i ligan och jag tror att jämnheten blir bättre och bättre i ligan, och jag tror att det är en större topp också som gör upp om det i slutändan. Så ligan utvecklas som vi har tryckt på tidigare och jag tror den fortsätter att göra det i år. Och hur vill du se spelet fungerar nu här i helgen? Vad har du för förhoppningar att det ska sitta ganska snabbt? Nej, men framförallt att se att tjejerna krigar och har energin och att vi i alla fall förstår och tänker. Sen att det sker lite misstag och så där vidare, det kommer vi köpa om det är så. Utan att man spelar med hjärta och själ för klubb och vår förening, det är väl egentligen det viktigaste i premiären. Hur är känslan i truppen och bubblar det mycket energi här inför premiären? Ja, men vi har en jättegod känsla och vi har haft en liten teambuilding här och tre pass som jag har sagt, och känslan är jättegod och tjejerna är optimistiska och ser fram emot helgen, det är jag helt övertygad om.